För en dryg vecka sedan hittades mänskliga kvarlevor i Tyresta nationalpark. Och alldeles nyss bekräftade polisen att det är den försvunne yrkesmilitären Dennis Ardas kvarlevor som hittats. Nu har vi med oss Åsa Valentin, polisens pressinformatör. Hur har arbetet gått till med att identifiera de här kvarlevorna? Ja, det är Rättsmedicinalverket som genomför identifieringen och den rättsmedicinska undersökningen. Och i samband med det arbetet så har man fått en DNA-träff som man nu har meddelat oss om. Och polisen har ju arbetat med det här fallet. Han anmäldes försvunnen den 18 november. Hur har vägen hit sett ut? Ja, man ska vara noga med att påpeka här nu också i början att det finns inga misstankar om brott i nuläget. Så ser det ut just nu. Vi har, som du säger, arbetat med det här sedan i november när vi inledde en utredning om människorov efter att en person hade anmälts försvunnen. Sen inledde vi också en förundersökning om mord den 1 mars i samband med att kvarlevor hittades i Tyresta. Det här utreds då som en utredning eftersom det rör samma person. När man inledde de här förundersökningarna så hade vi, som det heter i rättegångsbalken, en anledning att anta att brott kunde misstänkas. Så det är lågt ställda krav på att inleda förundersökningar. Och om ingenting tillkommer nu så kommer de här ärendena på sikt läggas ner. Och det har ju varit ett enormt engagemang kring det här fallet från allmänheten som har varit med och försökt hjälpa er att hitta den här personen som varit försvunnen då. Vad kan ni säga om den hjälp ni har fått där? Ja, men det har varit, som du säger, ett stort engagemang och vi har fått mycket samtal och tips till oss och arbetat med det här. Då tackar vi dig så mycket, Åsa Valentin, för att du var med oss här i Aftonbladet TV. Där vi alltså rapporterat om att de mänskliga kvarlevor som hittades i Tyresta nationalpark för lite mer än en vecka sedan tillhör yrkesmilitären Dennis Arda, som alltså avlidit. Men det finns inga misstankar om brott. Nu tackar vi för oss.